man vet inte riktigt vad känslorna pekar. Mm. Vad tänkte du när det hände? Först uppfattade jag inte riktigt vad som hände, för jag såg inte. Men sen fick jag det förklarat för mig och även sett bilder nu i efterhand. Då, så det är för jävligt att det är så. Man blir bara ledsen och besviken och arg och alla de känslorna man får. Vad ska man göra åt det här? Alltså jag vet inte. Det är, för spelare är det väldigt, väldigt svårt att svara på. Dels så sitter vi inte på all information om säkerhet och sådana saker, utan det har vi folk i klubben som gör. Så det är egentligen en fråga för klubben att svara på. Ja, det kan bli en förlustmatch nu och tre mål i baken. Hur känns det? Ja, det har jag inte ens reflekterat över egentligen. Som det är nu så är väl det nästan det minsta problemet IFK. Mm. Och vilket är det största? Det som hände igår. Mm. Något du skulle vilja säga till fansen? Nej, egentligen inte. Vi förstår ju också att det är några få som förstör. Liksom. Det förstår vi också. De flesta är bra supportrar, men det är klart att det är lätt att dra alla över samma kam, men det ska man inte göra. Som idag så känns allting bara för jävligt. Så vi har haft och har många bra supportrar och de flesta är väldigt bra. Och till råga på allt igår så kommer en Frölunda-spelare in på plan. Säger man om det då? Nej, det är väl egentligen skitsamma vem det var som kom in. Det är också för dåligt. Och vad nu som låg bakom det, jag vet att det är pinsamt. Mm.